HK1 och lag 2 spelar bästa man. HK mot Lapp, Lady. Lag 3 spelar Kulta Montre, spelar Borlänge HK mot City och SK. Och på lag 4 spelar Göj mot Täby HK. Och lag 5 i Kulta 06 har vi Hammarby och Falun HK. Och lag 6 har vi Stans IF. Skellefteå, HK och på plan 7, Fegran, IL och Folkhemmets IF. På plan 4 då, alla andra tar flera minuter till för, så ni behöver inte stå uppställda just nu. Kan plan 1 göra sig redo? Vi väntar på plan 1. I värsta fall så får plan 1 spela kortare första halvlek. Okej. Då är alla klara. Då kör vi. 3, 2, 1.
Jag vet inte om det är så.